Kammaren går då vidare till punkt 13, debatt om infrastruktur och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraternas svar på interpellation 428 av Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, beredskapsflygplats Scandinavian Mountain Airport. Och ordet går inledningsvis till infrastruktur- och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack herr talman. Peter Hultqvist har frågat mig vilka åtgärder jag avser att vidta för att ge Scandinavian Mountain Airport i Malung-Sälen status som beredskapsflygplats. Regeringen fäster stor vikt vid ett heltäckande nationellt nät av beredskapsflygplatser. I enlighet med regeringens förslag i budgetpropositionen för 2026 har den statliga ersättningen till beredskapsflygplatserna höjts. Anslagsnivån för den statliga ersättningen har höjts med 33 miljoner kronor så att totalt 103 miljoner kronor kan disponeras för detta ändamål under 2026. Regeringen har i uppdrag till Trafikverket den 19 december 2025 pekat ut 27 beredskapsflygplatser vilka Trafikverket ska förhandla och ingå överenskommelser med om att de ska vara beredskapsflygplatser under 2026. I samma uppdrag angav regeringen även att Trafikverket ska utreda om det finns skäl att kommande år ta in Sälen Scandinavian Mountains Airport som beredskapsflygplats samt översiktligt redovisa vilka effekter ett eventuellt intagande skulle få. Trafikverket redovisade den 31 mars i år sitt uppdrag om beredskapsflygplatser. Precis som Peter Hultqvist för fram i sin interpellation gör Trafikverket bedömningen att Sälen Scandinavian Mountains Airport inte är nödvändig som ett komplement till nätet med beredskapsflygplatser. Trafikverket har gjort den bedömningen efter att bland annat ha inhämtat synpunkter och tagit del av yttranden och svar från utövare av samhällsviktiga flygtransporter. Eftersom regeringen nyligen tagit emot Trafikverkets rapport har regeringen inte fattat något beslut utan ärendet bereds i regeringskansliet. Tack. Tack så mycket, och då går ordet till interpellanten Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, ministern, tack för svaret. Sälen-Malung-området med koppling till Trysil är ett fantastiskt område. När man åker runt där uppe så ser man hela tiden nya investeringar i olika anläggningar som stärker det här området för besöksnäringen. Det här innebär också att det är väldigt många människor som är här. Under högsäsong så handlar det om 100 000. Det finns sammanlagt, om man lägger ihop den kommersiella delen med den privata delen, så kan man disponera 100 000 bäddar på vardera sida gränsen. Det här är alltså någonting stort, det är någonting fantastiskt och det är väldigt mycket människor som rör sig här. Det här ökar ju naturligtvis riskerna för att det inträffar olika typer av saker. Olyckor, människor blir svårt sjuka, det kan vara behov av transporter av olika slag. Och det är det här som är något av bakgrunden till att frågan om beredskapsflygplats har lyfts. Ambulansflyg, räddningstjänst, andra flygplan som är viktiga för samhällsfunktioner. Alltså 100 000 turister i högsäsong i Malung-Sälen-området. Det måste finnas en starkare grundservice i ett sånt här läge när man har en sån stor belastning, en sån stor verksamhet som dessutom indikerar att den kommer att öka. Det är en 2500 meter lång landningsbana. Det är NATO-standard. Man har ett så kallat CAT-3-system, ett avancerat landningssystem. Och Trafikverket säger att det vore mycket olyckligt om detta försvann ur beredskapssynpunkt. Scandinavian Mountain Airport skapar förutsättningar för statens beredskap. Man skapar en hög teknisk beredskap åt staten utan att man har formell beredskapsstatus. Men är det så att man inte får en formell beredskapsstatus så undermineras den här flygplatsens möjligheter att i fortsättningen hålla öppet dygnet runt. Jag noterar att arméchefen förordar formell beredskapsstatus för att säkra operationer för handlingsfrihet i Norden. Polismyndigheten lovordar CAT-3-tekniken och ser den som en absolut förutsättning för livräddning och tunga operationer i fjällmiljö.
Region Dalarna ser flygplatsen som en trygghetsgarant för att säkra en jämlik sjukvård, en bra akutvård och möjligheter för storskaliga evakueringar. Så att det här har vi alltså en tekniskt unik flygplats med stor samhällsfunktion utav mycket stor vikt. Jag noterar att regeringen ännu inte har tagit ställning. Men jag har ju varit med om att statliga verk och myndigheter har haft fel förr. Det är inte detsamma som att de säger något så behöver en regering säga samma sak. Man kan inta en annan ställning. Så min fråga till ministern nu är, kommer ni att inta ett annat beslut än vad Trafikverket har gjort? Och om ni inte vill svara på den frågan nu, har ministern en positiv syn på det här området och inser den stora vikt som den här flygplatsen har för Malung-Sälen-Trysil-området? Tack så mycket. Då går ordet till infrastruktur- och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack herr talman. Ja, Peter Hultqvist vet ju mycket väl att man kan inte föregripa processen, så jag kan inte svara idag på om regeringen kommer inta en annan ställning än Trafikverket. Men jag kan ju försäkra Peter Hultqvist om att det har regeringen gjort vid ett flertal tillfällen, inte minst nu senast när vi presenterade den stora nationella planen för transportinfrastruktur. Det finns ju också en anledning till att regeringen la in den här flygplatsen i uppdraget till Trafikverket att se över och utreda behovet av att det här skulle vara en beredskapsflygplats. Jag ser positivt på den utveckling som sker i den här regionen. Man ska inte utesluta någonting idag eftersom regeringen inte har fattat beslut. Men det som är viktigt att säga och som finns i Trafikverkets underlag är ju att man konstaterar att det skulle få positiva effekter av ökad geografisk tillgänglighet om man tog in Sälen och även Norrköpings flygplats som vi bad Trafikverket titta särskilt på. Det skulle bidra till ökad redundans i systemet med beredskapsflygplatser. Sådan redundans har dock inte efterfrågats av de offentliga aktörer som Trafikverket har haft dialog med under arbetets gång. Man har ju inhämtat synpunkter, tagit del av yttranden och svar från utövare av samhällsviktiga flygtransporter. De aktörerna som Trafikverket har varit i kontakt med, de har inte lyft fram det, men Trafikverket i den här rapporten lyfter fram att det skulle ge redundans, det skulle ge ökad flexibilitet, det skulle ge handlingsfrihet och man lyfter även fram betydelsen för totalförsvaret. Så det ger ju ett bra underlag för regeringen som ska fatta beslut kring beredskapsflygplatser framöver, och det var ju det vi efterfrågade. Så med det, herr talman, så tror jag att jag har svarat på Peter Hultqvists fråga. Jag välkomnar att Peter Hultqvist lyfter upp en viktig flygplats här i den här debatten i riksdagen. Jag välkomnar också den positiva inställning till flygplatsinfrastrukturen och flygsystemet. Det vet ju Peter Hultqvist som försvarspolitisk talesperson för sitt parti hur viktiga flygplatserna är. Regeringen har ju agerat kraftfullt under mandatperioden för att stärka regionala flygplatser. Vi har ökat stödet till de regionala flygplatserna med över 400% under mandatperioden tillsammans med den utökning som jag redogjorde för i mitt svar där vi har stärkt tilldelningen till beredskapsflygplatser. Samtidigt är det så att för att ha fungerande flygplatser så behöver det finnas flygpassagerare. Och därför tog vi ju bort flygskatten, herr talman, den skadliga flygskatten som påverkar inrikestrafiken väldigt negativt. Så nu när jag har svarat på Peter Hultqvists fråga så tar jag mig friheten att också ställa en fråga till Peter Hultqvist, herr talman. Kan Peter Hultqvist garantera att en eventuell framtida S-regering med stöd av Miljöpartiet inte kommer införa nya och högre flygskatter? Jag ställer den frågan mot bakgrund av att Miljöpartiet inte bara vill återinföra flygskatten utan också dubblera den. Det skulle påverka Sälens flygplats negativt och alla andra flygplatser i Sverige. Så när jag nu har svarat på Peter Hultqvists fråga så förväntar jag mig också i alla fall ett resonemang kring vad de andra åtgärderna faktiskt har haft för betydelse och om Peter Hultqvist kan garantera att flygskatten inte kommer komma tillbaka. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, tack för svaret. Jag noterar ju flera saker i ministerns resonemang här som
jag ändå tycker sig är positiva utifrån Sälen-Malung-perspektivet. Att det finns en anledning att man la in det här uppdraget, att det finns en lång rad andra punkter som också uppfattas som positiva för Sälen-Malungs del, och att det var delar då i Trafikverkets resonemang eller kontakter med de andra myndigheterna där man inte belyste helheten i det här projektet. Och det får jag väl se som att det pågår någon form av beredningsprocess då i regeringskansliet. Mitt syfte med den här debatten, det är egentligen att framföra de här synpunkterna, att påverka i sig en positiv riktning för Malung-Sälen-flygplatsen. Jag skulle vilja också ta upp ett annat scenario som är av väsentlig betydelse. Vi lever ju inte i en tid idag där man kan säga att den eviga freden existerar, utan vi har ju ett krig i vårt närområde och har pågått nu in på 5:e året. Om man tänker sig olika typer av scenarion, vilket man oftast gör i de frågor som jag ägnar mig åt, så kan man ju faktiskt tänka sig att vi i en framtid kommer att i ett läge som jag helst inte vill ska inträffa överhuvudtaget ändå kan få hantera evakuerings- och flyktingperspektiv med det då från Baltikum, Finland och så vidare. Och då är det klart att i ett sådana scenarier så är det ju viktigt också att kunna förbereda sig med platser som sådana här personer skulle kunna tas emot på. Och då är ju med alla de bäddar, med alla de boendemöjligheter som finns, Malung-Sälen-området och Trysilområdet väldigt viktiga. Och det här måste man ju också, tycker jag, ta in i en bedömning när man då talar om beredskapsflygplats. För ordet beredskap bör ju innebära också att man tittar på den typen av scenarion. Sen kanske man också ska fundera på att föra in det militära perspektivet i bedömningen när det gäller beredskapsflygplatser. Det är ju inte så att man har gjort det tidigare, utan det är väl någonting som med tanke på hur vi lever just nu och vilka utmaningar vi har, så kanske vi måste göra den värderingen att den biten måste med. Och då vill jag peka på att det har genomförts många militärövningar i det här området där man då har använt sig av den här flygplatsen. Och där NATO också har varit inblandade. Samma sak gäller ju Trängslet, som är ett stort skjutfält som utländska trupper ofta använder sig av och där vi också genomför övningsverksamhet. Och närheten till den här flygplatsen där är också väldigt viktig. Sen kan inte jag svara för vad Miljöpartiet har för synpunkter på framtiden och vad de lägger för förslag. Det får de resonera om själv. Vi siktar ju naturligtvis på att ta över regeringsmakten. Och då är det ju så att vi går till val med vårt eget program, och sen får man reda ut den här typen av frågor efteråt när det gäller att förhandla ihop ett regeringsprogram. Det är så vi har sett det. Så att, tyvärr så tänker jag inte ge mig in i en diskussion om detta, utan mitt syfte det var helt enkelt att nu diskutera Malung-Sälen-flygplatsen och behovet av att man gör det till en beredskapsflygplats. Och jag vill understryka det att jag noterar de positiva stråk jag ser i ministerns resonemang. Så att tack så mycket så här långt. Tack så mycket. Då går ordet till infrastruktur- och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Ja, min ambition var inte att göra det här till en debatt om flygskatt, men det är ju ett system som hänger ihop. Så man måste ju se att det påverkar ju också bärigheten i det regionala flygplatsnätet. Och därför är det ju inte ointressant att ett tänkt samarbetsparti, Socialdemokraterna, inte bara vill återinföra den skadliga flygskatten utan också dubblera den. Och det är det som är en del av oron, att det där blir ju ett carte blanche. Man vet inte vad det som kommer komma ut efter valet om olyckan skulle vara framme. Men med det sagt så vill jag, herr talman, understryka att jag håller med Peter Hultqvist i allt vad han framförde i sitt senaste resonemang kring betydelsen av den här flygplatsen och andra flygplatser utifrån det säkerhetspolitiska läge vi befinner oss i. Vi har ju under vår tid i regering också förstärkt och fördjupat det nordiska samarbetet. Vi har inrättat ett nordiskt samarbete under rubriken Nordic Transport Preparedness Cooperation, där vi nu har gemensam kartbild över var
länkarna och transportkorridorerna behöver förstärkas, både vad gäller sjöfart, väg, järnväg och också flygplatser. Det här är ett arbete som vi har haft delvis med Finland tidigare, som bygger på en modell där man identifierar flaskhalsar i den gemensamma infrastrukturen, där vi nu också har med Norge och Danmark. Och detta är drivet av totalförsvarets behov, men också det militära behovet, där Försvarsmakten har varit väl involverade i det arbete och de kartor och scenarier som vi har tagit fram för transportsektorn, transportsystemet, infrastrukturen är en grundläggande förutsättning för vår militära förmåga, också ur ett evakueringsperspektiv. Beredskap inbegriper ju det. Jag utesluter inte att man behöver, så att säga, precisera vad beredskapsflygplatserna kan ha för roll, där även det militära försvarets behov kan väga tyngre. Det jag kan konstatera när Trafikverket har arbetat med just den utredning som vi bad dem att göra, så de noterar ju själva och understryker själva att det kan ge redundans, flexibilitet, handlingsfrihet och ha betydelse för totalförsvaret. Och det är ju något som kommer ligga till grund för regeringens beslut när vi beslutar om beredskapsflygplatser framöver. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Peter Hultqvist, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, jag har ju varit engagerad i flygfrågor under väldigt många år genom att jag var först ordförande i Dala Airport. Sen var jag ordförande i Dalaflyget. Jag var också med i arbetet när vi skulle etablera en flygplats i Malung-Sälen. Det var ju en stor utmaning, för det var ju inte då så att alla trodde på det där. Men genom ett ändå stort privat initiativ och en stor privat investering så åstadkom man till slut den här fina och viktiga flygplatsen som vi så småningom fick inviga. När jag ser hela det samhällsbehov och den samhällsutveckling som är i Malung-Sälen, Trysilområdet, med allt det de försöker göra för att skapa arbetstillfällen och bygga upp turismen, så känns det väldigt naturligt att staten skulle kunna ändå i någon mening peka ut den här flygplatsen som beredskapsflygplats, eftersom att den har en sån enorm betydelse. Vi har ju beredskapsflygplatser i både Mora och i Borlänge, men det ersätter ju inte det här. Det ena ska inte ställas mot det andra. Så det finns inget argument egentligen som säger att bara för att man har det i Mora och Borlänge så kan man inte ha det i Malung och Sälen. Så att det är också viktigt att säga, och det gör jag utifrån att jag har varit högst aktiv både när det gäller Mora och när det gäller Borlängeflygplatsen, men också involverad i den här uppe i Malung. Jag tror att man måste se att lokala flygplatser är viktiga för näringslivets utveckling i kommunerna, framförallt runt om i landet. Så jag ser regionala och lokala flygplatser som väldigt viktiga för att kunna dels skapa kommunikationer men också gagna en offensiv näringslivsutveckling på olika håll i landet. Det här är någonting som varje person som har varit kommunalråd i den här typen av kommuner konfronteras med. Så för mig är det inget konstigt, utan det är fullt rimligt och det är viktigt. Tack så mycket. Tack så mycket. Då går ordet för slutreplik till infrastruktur- och bostadsminister Andreas Carlson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, herr talman. Jag har stor respekt för det engagemanget. Jag möter en hel del socialdemokratiska kommunalråd runt om i landet också som ändrar resepolicy nu, där kommuner tidigare har avrått sina egna anställda från att använda sin egna flygplats. Och det ändras nu på många håll så att det blir trafikslagsneutralt, och det har vi ju också säkerställt på ett antal myndigheter nu som har det i sitt uppdrag att inte aktivt välja bort flyget utan ha trafikslagsneutrala policy. Det tillsammans med flygskatten är ju viktiga delar för att vi ska ha ett starkt flygplatsnät, inte minst ur beredskapsperspektiv. Så den här debatten tycker jag var väldigt välgörande. Det lyfter fram en viktig flygplats här i riksdagen. Jag vill tacka för den. Men jag kan ändå konstatera att den enda garantin för att fortsatt ha en nykter politik när det gäller flygets betydelse i ett avlångt land som Sverige med stora avstånd och också i det säkerhetspolitiska läge som vi befinner oss i. Om man inte vill chansa
på att det blir en nykter flygpolitik, då ska man ju rösta på den regering som nu har stärkt stödet till de regionala flygplatserna med 400%, som har tagit bort den skadliga flygplatsen, som har pekat på den specifika flygplats vi pratar om idag som en viktig flygplats och bett Trafikverket ta fram ett underlag så att vi sen när vi fattar beslut om beredskapsflygplatser också kan stärka vår beredskap i Sverige. Där är ju flygplatserna avgörande för vår militära förmåga, för sjukvårdstransporter, också för organdonationer, för det samhällsviktiga flyget och precis också som Peter Hultqvist lyfter fram för näringslivets behov. Där är vi överens. Och jag hoppas att även fler kommer ta till sig av den visdom som har sagts här, inte minst från Peter Hultqvist i kammaren idag. Tack så mycket. Tack så mycket. Därmed var debatten om svaret på interpellation 428 av Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, beredskapsflygplats Scandinavian Mountain Airport avslutad.